Varmt välkommen då till vårt IoT-lab här på Linnéuniversitetet i Kalmar. Jag heter Fredrik Ahlgren och vi ska nu gå in och titta i vårt labb. Och det här labbet som vi nu går in i är en ganska central plats för vårt projekt IoT-lab för SMF, där vi då jobbar med väldigt många olika typer av företag i regionerna här då, både Kronoberg och Kalmar. I den här lilla korta visningen då så tänkte jag att ni ska få se lite av de sakerna som vi har i labbet och varför vi då, hur vi använder det. I ett sånt här labb så har vi en uppsjö av väldigt mycket färdiga IoT-sensorer. Med färdiga IoT-sensorer är det typiskt sådant som går att köpa på hyllan hos någon typ av leverantör då. Vi har väldigt mycket LoRaWAN självfallet, i och med att det är ett ganska tungt smart city-segment. Och dessa sensorer är sådant som företag kan komma in och testa. Vi ser hela tiden till att hålla en uppdaterad park av det. Utöver detta så har vi också en hel del utvecklingskort av en bred flora av olika modeller och med olika kommunikationsprotokoll. Och den stora grejen med just utvecklingskort är att då kan ett företag faktiskt utveckla en produkt som då inte finns på marknaden. Och ofta handlar det om att kunna integrera någonting nytt i en befintligt system eller och inte bara köpa någonting färdigt då. Så det här har vi en stor bred flora av alla dess olika typer och modeller och olika kommunikationsprotokoll. Så allt ifrån cellulärt till LoRaWAN och även satellit då. I labbet så jobbar ett flertal personer. Däribland så har vi David som sitter här nu. Hallå. Som är vår forskningsingenjör. Mm. Och vad gör du idag, David? Just nu så håller jag på och kollar hur vi på något sätt kan läsa från en PLC och skicka över den här datan över LoRa. Det kan vara LoRa, det kan vara cellulärt, men i det här fallet så kikar vi på LoRa och det jag tänker använda är någonting sånt. Det här är en brygga som läser Modbus och skickar över LoRaWAN. Men det är ju, det har vi inte, vi har testat dem i andra projekt, men vi ska se hur den funkar ihop med den PLC:n som vi har där. Just det, och det är typ en sån här grej som vi gör. Vi kan gå in och både lösa själva mjukvaruutvecklingens bitarna och även vara inne en del på hårdvarubitarna. Och när vi ska titta på just hårdvara så har vi också i labbet en PCB-skrivare, så att vi har en möjlighet att printa ut våra kretskort. Så själva prototypfasen för oss handlar om att kunna göra det på en arbetsdag i ett labb där vi har en ritning och kan printa ut ett kretskort. Utöver detta så är ju labbet också förstås fullt med 3D-printers. För närvarande så har vi 3 stycken 3D-printers här inne, som också är en central del av själva IoT-utvecklingen, för allting kommer behöva någon typ av casing eller ett skal av något slag då. I labbet här, som jag nämnde, så finns också ett flertal olika gateways med olika kommunikationsprotokoll, och vi använder också en hel del utrustning on the edge för just maskininlärning och AI. Vilket är väldigt, väldigt typiska applikationer inom detta området. Det här är vårt labb och vi har under förra året gjort ungefär 15 stycken olika företagsprojekt och håller i nuläget på med 4 stycken olika parallella projekt mot företag.